Wow, vilket mäktigt muller. Vi är hos Lars-Åke Persson i Sjöbo i Skåne. Detta är hans specialarbete på maskinskötarkursen på Skurup 1989. Lars-Åke har satt i en Volvo D50B från en lastbil. Han har använt lastbilens svänghjulskåpa, svänghjul och koppling, men bisonens urtrampningslager. Lars-Åke har förlängt huven och flyttat fram framaxeln. Det gör att hjulbasen blivit 40 cm längre. Dessutom har han byggt en frontbrygga för extra viktpaket fram till. Det behövs. På tappen mättes motorn upp till 110 hästkrafter. Traktorn blev så urstark att den fläkte loss ribborna på däcken när den drog en femskärig plog på höstarna. Efterhand har Lars-Åke även satt på ett turboaggregat. Traktorn har gått upp på 3000 timmar i jordbruket innan den pensionerades. Bakstycket med dörren har Lars-Åke gjort själv.